För 500 år sedan så tycktes universum mycket mer begripligt än för oss. Hela tillvaron var inrutad och inramad av en lång rad ceremonier och beteendemönster som för den tidens människor var självklara. Och det viktigaste i allt detta, det var den heliga mässan. Den krans av laddade ord och handlingar som omgav det centrala mysteriet i den kristna tron. Att Jesus